Efter en lugnare period när det gäller samgåenden inom fintech-sektorn har intresset kommit tillbaka. Större banker förvärvar mindre fintech-aktörer för att stärka sina digitala erbjudanden och effektivisera sina tjänster. 2 fintechbolag som har blivit uppköpta i år är bostadskreditinstitutet Stabelo och fond- och investeringsplattformen Saver. Hur svårt har det varit att växa ert erbjudande och hur har ni utvecklats genom åren? Under Stabelos första år så växte vi oerhört snabbt. Så då var det väldigt, väldigt enkelt. Sen så har det vidtagit några år av försök från vår sida att få upp en bredare produkt. Vi har tills nyligen bara gjort bolån med upp till 60% belåningsgrad. Och då är man väldigt, väldigt begränsad i termer av hur mycket marknad man kan bearbeta. Det finns ett kul sätt att se på det. Det är ju liksom i storheter av 10. Så att jag tror att det tog 3 år att få 1000 kunder i någon enkel produkt. Sen så kom vi med kickbacksen och då fick vi till 10 000 kunder. Och sen introducerade vi aktiehandel, ETF och det tog oss till 100 000 kunder. Så att den här transaktionen nu då med LF Bank är ju ett sätt för oss att nå 1 miljon. Så att det har varit i omgångar av 10. Förra veckan så slutfördes ju det här avtalet där Swedbank förvärvade er och hur stärker detta er affär? Tittar man på nyutlåningen i Sverige till exempel, alltså den som sker i samband med att folk köper ny bostad, då är det 70% är mer än 60% belåningsgrad. Så att bara kunna hjälpa till med lån under 60 är en väldigt betydande begränsning. Så att vi har ibland skojat om att vi har kört runt med en Ferrari på en folkracebana och det var menat att vår tekniska plattform inte riktigt har haft den finansieringsmodell den förtjänar och nu får den det. Nyligen så slutfördes ju avtalet där Länsförsäkringar förvärvat er och hur stärker detta er affär? Ja, men vi är ju väldigt trygga med att vi har byggt en väldigt bra produkt. Men det tar lång tid att bygga en sån här kundbas. Det tar lång tid att flytta kunder och komma in i marknaden. Så att kunna använda sig av LF Banks väldigt stora distributionskraft och stora kundstock, det är ju ett sätt att få ut vår produkt till fler mycket, mycket fortare. Hur kommer det sig att du och tidigare ägare valde att sälja nu? Ja, men det är just det här. Vi har velat slå mynt av den här möjligheten att skapa unikt bra digitala kundupplevelser i den här svenska bolånemarknaden och har levererat mycket av det vi ville leverera på tekniksidan. Men har varit lite hämmade av finansieringsmodellen och det faktum att Swedbank kan hjälpa till med det och liksom löser upp den knuten, det är det som är drivkraften bakom affären. Det är så mycket timing när det kommer till M&A. Vi har hållit på i 9 år, vi har varit i så många olika förvärvsdiskussioner under åren, men det här var bara rätt timing för oss, var rätt timing för köparen och var lite too good to be true. Och vad var avgörande för att den här transaktionen med Swedbank skulle gå igenom? Ja, men dels har väl alla parter behövt känna lite grann på varandra och Swedbank har nog behövt känna att vi är väldigt hela och rena och liksom lever upp till de krav som ändå gäller i bankmiljö. Så det var väl en förutsättning. En annan förutsättning har varit att vi också som team ska ha liksom komfort med att vi faktiskt löser det problem vi vill ha löst och att vi i alla andra hänseenden får bra frihetsgrader och liksom möjligheter att fortsätta att göra det vi gjort sedan tidigare. Och båda parter har liksom landat i att båda de där grejerna gäller så att vi är supertaggade. Och vad var avgörande för er för att transaktionen med Länsförsäkringar Bank skulle gå igenom? Vi är ett väldigt värdedrivet företag. Alltså vi byggt det här och vårt team har byggt det här på att vi är good guys på marknaden. Liksom transparenta, låga avgifter, bästa för kunderna. Och det delade vi ju väldigt mycket med LF som är kundägt till och med. Så att vi hittade varandra där. Vilka regulatoriska utmaningar och möjligheter ser du med ett ökat antal samgåenden inom fintech och hur säkerställs finansiell stabilitet? Ja, det är inte min sak att kommentera ifall företag ska gå ihop eller inte, så det avser jag inte att göra. Däremot kommer vi alltid värna den finansiella stabiliteten och säkerställa att Sverige är ett motståndskraftigt land och en motståndskraftig ekonomi. Hur starka utmanare är våra svenska fintech-aktörer i ett internationellt perspektiv? Ju fler svenska företag, oavsett vilken bransch man är aktiv i, som vill vara med och konkurrera både på europeisk och global nivå, desto bättre är ju det långsiktigt för svensk välfärd och för svenska löner. Så ju fler som vill göra det uppmuntrar jag såklart.
Regeringen har ju skärpt kraven på tillstånd för kreditgivning inom Twintech. Hur kommer detta påverka konsolideringsutvecklingen i sektorn? Vi ska ha ett bra företagsklimat i Sverige med goda förutsättningar för att starta nya företag. Men vi ska inte ha företagsamhet i Sverige som bygger på rovdrift på enskilda människor. Det får mycket olyckliga konsekvenser.